Lär honom prata persiska. Brorsan, han ska lära dig prata hans språk. Säg, hur du på persiska, jag ska förklara. Vad betyder hur mår du? Salam, chutur asti. Salam, chutur asti. Salam, chutur asti. Makhub astum. Makhub astum. Makhub astum. Makhub astum. Makhub. Makhub. Khub. Makhub. Ja, med Julian. Chutur asti. Khub asti. Skorad med dig. Khub asti. Kom asti. Ja. Ja. Ori, ori. Ja. Ori. Ori. I finish irriti. I finish good. Ja. I finish irriti. I bring. Ne, I finish. Ja. Ha? I finish. I finish. Irriti. Ja. Yeah. Yeah. I thank everything. I thank everything. Yeah, yeah. Vad kan jag göra nu? Det är afghanska. I finish. I finish. Irriti. Yeah. Irriti. They are working. They are. They believe that Thailand's funny. I finish. I finish. Irriti. Yeah. No. Yeah. Or nu jag ska säga på ryska. I hotis. Yeah. I hotis. Oj, bor, är det? I hotis. I hotis. Fan inte nåväl. Det är inte det själv. Mu bor är det? När man gör det? Så mäm det. Jag bor. Nej, men det är det. Ja. Det blir.